Copy that. Hej, mitt namn är Oliver Andersson, kör för Elmelids Transport och detta är vår nya R560 Super. Vi har valt Ambassadörs Dark med mörka insatser för att få belysningen att matcha ihop med fronten. Och så sidomarkeringsljus har vi valt Dark Knight Viking. Som kranljusbelysning har vi valt Next Level ifrån Strands med en orange position i för att matcha ihop det med hela bilen. Och vi har valt dessa för du får en stark ljusbild ihop när du lastar då. Och samma som kranljusbelysningen framåt då, så har vi valt en Next Level som backljus bakåt för att få en skarp ljusbild bakåt då när vi backar på trånga utrymmen in i skogen och kunna se sig omkring överallt. Ja, inredningen är helt original. Det enda vi har gjort själva är satt in ett par gardiner och lagt in ett par mattor. Men, ja, bilen har gått hela 90 mil så den är ju fletans ny. Den kommer utföra timmertransporter mellan olika ställen i Västra Götaland, främst ner till Bärebruk. Hur känns det att vara på Mantorp? Ja, det är jag och kollegan så vi åkte ner för att ställa ut bilen och visa upp den. Och visa vad vi har skapat. Tack så mycket för att ni har tittat.